Dagen är här, dagen då vi ska hylla Mattias Sjögren och hissa hans tröjnummer 11 till taket här i Catena Arena. Mattias Sjögren blir den sjunde spelaren genom tiderna i Rögle som får sitt tröjnummer pensionerat. Men hur tog vi oss egentligen hit till den här dagen? Allting började i Landskrona ishall. Mattias Sjögren kom från Landskrona till Rögle för att spela U16-hockey och sen gå hockey i gymnasiet. Han debuterade i Rögles A-lag säsongen 2004-2005 i en 8-1-seger mot Mörrum den 24 november. Han gjorde sin första poäng i klubben den 2 oktober 2005, men det dröjde ett tag till första målet kom. Det kom den 3 februari 2006 borta mot Västerås. På tal om mål och Mattias Sjögren så tänker nog alla på kvalseriedramatiken hemma i Ängelholms ishall den 10 april 2008 när han med bara fåtalet sekunder kvar av matchen satte 2-1 för Rögle på ett sätt som många nog minns. Rögle vann den matchen med 3-2 och tog sig upp till elitserien. Mattias Sjögren hängde såklart kvar i laget och spelade ytterligare någon säsong i Rögle innan han drog vidare på andra äventyr. Efter 8 säsonger i andra klubbar kom han tillbaka till Rögle och Ängelholm säsongen 2018-19 för att bygga upp ett nytt Rögle. Och man kan väl lugnt säga att Mattias Sjögren var en stor del i att Rögle faktiskt kunde lyckas. SM-silver 2021, grundserien 2022, men man plockade också hem klubbens första stora titel när CHL-pokalen lyftes inför Catena Arenas publik den 1 mars 2022. Under sina 3 sista säsonger i Rögle var Mattias Sjögren lagkapten och en spelare att räkna med i alla lägen. Totalt blev det 10 säsonger, 483 matcher, 142 poäng för Mattias Sjögren i Rögle-tröjan. Och ikväll hissar vi hans tröja här i Catena Arena.